Hej och välkommen till Mytfakta. Programmet där vi tar upp myterna om Gamla Uppsala. Dagens tema är det gyllene templet. Har det verkligen funnits? Hur har det sett ut? Och vad kan det ha legat i så fall? Häng på så tar vi reda på vad vi vet. Den äldsta källan vi har är skriven utav Adam av Bremen, en mytfaktakändis. Han var med och berättade om offerriterna tidigare. Adam skrev: detta folk har ett berömt tempel som kallas Uppsala, beläget inte långt ifrån samhället Sigtuna. I detta tempel, som är helt och hållet prytt med guld, dyrkar folket bilder utav tre gudar. Den mäktigaste av dem är Thor. Han har sin tron mitt i salen. På var sida om honom sitter Oden och Frej. Adam beskriver också i ett tillägg att det går en kedja över taket av guld. Och att templet är beläget på en slät mark med berg runt omkring. Många andra har också beskrivit templet, men troligtvis så har de använt Adam som källa. Rena tempel eller kulthus var troligtvis rätt ovanliga och endast ett fåtal exempel har hittats. Arkeologer menar att det kan bero på att man istället höll ceremonier i lundar eller i härskarens hall. Och kanske var det så att det är just en sån hall som Adam har fått beskrivet för sig. En hall med flera olika funktioner. Bakom mig så har vi den stora platån, där arkeologer tidigare har funnits en gigantisk hall från yngre järnåldern. Det är inte bara i lämningar som vi har spår av hallar, utan även i mytologin. Och en av de mest kända hallarna är troligtvis Odens hall. Hallarna hade människor och även gudarna stora dryckesceremonier och fester. Man planerade plundringståg, men det var också en plats att sluta fred. Kanske var det en sådan hall som Adam fick beskrivet för sig i slutet av vikingatiden. Men vad kan den i så fall ha legat? För här har vi hittat fynd av tre tidigare hallar. Men den yngsta brändes ner på 800-talet och kan således inte ha varit en hall som Adam fick berättat för sig. Var kan då templet, hallen, legat under Adams tid? Kanske var det här, under dagens kyrka. För på 1920-talet så grävde man ut här på platsen och fann stolphål. Vi har tyvärr inte några dateringar på dem. Men kanske var det ett tidigt tempel, en hall eller en stavkyrka. Frågan om ett tempel i Gamla Uppsala förblir nog en myt. Kanske är det ett påhitt eller ett missuppfattning utav fakta av Adam och hans ögonvittnen. Eller så finns templet här i Gamla Uppsala under dagens kyrka. Eller varför inte någonstans där vi ännu inte har grävt. Tack för att ni tittade på Mytfakta. Om en månad så kommer nästa avsnitt. Vi ses då!